Matchens highlights, powered by Åbro. Då tar vi och släpper pucken här på Hovet. AIK mot Karlskoga. Kom igenom med Mikael Hagan som gör sin första match i AIK-tröjan. Och där det sitter! Nej. Det är många som luras av nätrasslet, men ja, mycket fram och tillbaka inledningsvis. Så här kommer nu Nyström på nytt, som är med sig Holm. Ja, Göran Braholm får den också, och där sitter 1-0 för AIK. Anton Holm, ja, fortsätter att ösa in mål. Hjelm provar med backhand och det är styrning framför mål. Här kommer Backman. Rommel finns på andra sidan. Backman får läge. Nära mål och pucken studsar och far och hamnar ovanpå målet. Vidare framåt Lindström. Och sen puck som räddas på blå. Bengtsson skjuter. Och det där är riktigt nära. Bortsen ifrån Thelin. Och det kan bli ett friläge här. Men räddning kommer, men det är straffslag. Och nu är det Jens Jakobs mot Emil Gidskog. Och han sätter den. Det är 2-0 för AIK. Jens Jakobs. Forsberg som är orsakade den där straffen, och här tappar han pucken som leder till att AIK gör 3-0. Marcus Fornell. Lyfter då pucken över. Deilert. 15 sekunder kvar och där sitter också 4-0, Erik Castonguay. Nollade nu 3 gånger på de 5 senaste matcherna. Och de har stora, stora problem. Men hållen nolla för Erik Källgren. Hans andra hållna för säsongen. AIK vinner här med 4-0.